Pernilla Lindberg, årets kvinnliga idrottare. Hur stolt är du över dig själv just nu? Jättestolt. Stoltare än vad jag har varit innan. Om du ska ranka det här, den här utmärkelsen, hur högt rankar du den då? Jättehögt. Mm. När du fick höra ditt namn där nere, vad tänkte du? Jag vet inte, det var ju alltid på samma gång. Mm. Var det extra nervöst? Det var kronprinsessan som stod där uppe och skulle dela ut priset. Ja, hjärtat slog ju dubbelt så fort. Du hade ju ett helt fantastiskt VM i Mexiko. 2 guld, 1 silver och 2 brons. Kan du bara berätta lite om det mästerskapet? Ja, det var verkligen spännande. Vad skulle du säga, vad är det som har gjort dig till att du nu får det här priset, årets kvinnliga idrottare? Jag skulle nog säga att det är all den tid som jag har lagt på att träna, framförallt. Mm. Är det det som är, nyckeln till att nå en sån här framgång? Ja, det är bland annat positiv inställning till att alltid vilja träna och ha kul. Mm. Hur gör man för att kunna känna den känslan och få den här positiva inställningen, har du sagt? Ja, jag vet ju inte riktigt hur jag ska svara. Det är får försöka hitta rätt inställning. Mm, mm. Är det någonting du tränar på? Ja, jag försöker det. Mm. Vad är ditt stora mål nu framåt? Nu har du vunnit det här priset då. Vad är nästa stora grej på gång? Ja, det är nog att försöka se till att jag kvalar in till ett riktigt SM på 1500 fritt. Mm. Och sen är det Paralympics 2020 i Tokyo. Inte allt för långt dit. Vad tänker du kring det? Ja, det ser jag fram emot. Först får man hoppas att man blir en kandidat. Mm. Det här priset, är det någon speciell person eller personer som du skulle vilja tacka? Som har hjälpt dig till det här priset, har du sagt? Jag skulle vilja tacka mina föräldrar som alltid har trott på mig och stöttat mig. Och speciellt min pappa som har varit en stor del av min utveckling sedan jag först började i parasimningen. Mm. Och sen jag kom med i parasimstruppen för snart 10 år sedan. Mm. Och sen så vill jag även tacka en annan viss person som gjorde allt det här möjligt för mig från första början. Och det är Rolf Skoge. Vem är det? Han var förbundskapten när jag först kom med i parasimningen för 9 år sedan. Till sist, hur är stämningen här nere på galan? Jättetrevligt. Jag ska inte hålla dig här kvar i segerstolen alldeles för länge. Ner och njut av galan och återigen stort grattis. Tack så hemskt mycket.